Johan Blomberg istället. Bangura letar efter Enoch Goitom som får med sig den här bollen. Enoch Goitom var jätteräddning med Goitom! Fullföljer och gör 1-0 AIK! Blomberg lägger den. Mycket folk framför mål. Hedvall överspelad. Och chans för AIK! Enoch Goitom gör 2-1! Diagonalt. Goitom snor bollen. Björnqvist för långt petat. Goitom! Åh, vad elegant! Enoch Goitom gör allting själv. 2-0 AIK! Kommer förbi Hammarbyfältet här. Och ger bollen till Goitom. Och Brusta. Och Goitom! Vilket mål! Vilket mål för AIK som leder 1-0! Här är Hauksson som får fram målet till Lundholm. Och här, titta på Enoch Goitom! In framför mål och Goitom! Ja, 3-2! Brustad för AIK. Nu jagar man ett fjärde mål i matchen. Och Goitom gör det! Hem och Goitom mål igen! Eliasson. Med viss straffområdes linje nu och han hittar det mot Goitom! Som gör mål igen! 8:e målet i Allsvenskan. Nästa hörna som Narin inte får tag på. Och då kan Bangura pricka stolpen. Och returen går i mål. Henok Goitom igen. Henok Goitom igen. Kommer till lägen här. Oj, det är Hansson och Paulsson. Som lägger målet till Goitom som ger mål! Men vad är det för avslut från Goitom? Han tar inte ner bollen, han tvekar inte alls. Det är hans 10:e allsvenska mål den här säsongen. Men Bangura. Etoho. Och så Goitom! Vem annars? Han är ju superform! Och får in. Ja, den är bra. Den går till Goitom! Goitom! Och det är 4-0 AIK! Till Pereira som matar inlägg mot Goitom. Och det är 2-0 AIK! Det är hans 13:e mål och nu är han ensam skytteliga ledning. Här kommer AIK möjlighet. Och det kommer 2-0! Det kommer 2-0! Goitoms första touch i huvuden! Och han gör mål! Han leder skytteligan! Och han är hur bra som helst! Den Goitom vill ha den. Här kommer Goitom! Och så kommer 1-0 för AIK! Och vem om inte Henok Goitom? AIK är uppe i guldruschen! Bollen tydligen tillräckligt torr för Bangura också. Det är långt. Och det där blir farligt där inne därför att Goitom kommer!